Sindrić tar sig förbi. Andersson skjuter sen. Det blir Asp. Och den tar på en spelare framför mål. Och Simon Forslund lyckas på något halvmirakulöst sätt tippa upp den bollen i ribban. En del yta för Mleskovic. Slår in bollen mot Rekcepi. Och det blir riktigt farligt. Och där framför mål finns Sindrić. Men det är ett oerhört viktigt försvarsspel här av Filip Andersson. Lyckas de göra något vettigt av det här den här gången. Sindrić, bra läge för Sindrić som skjuter. Räddning Kadura. Utmanar Mleskovic. Tar sig förbi på kanten. Jättebra gjort av Asp. Bra inspel. Almadjed. Fint litet instick mot Jensen. Jensen tar sig förbi här. Där kommer avslutet. Och där kommer 1-0 till Landskrona Boys. Det är svårt att säga att det är orättvist. Det är Landskrona som har varit det bättre laget. Landskrona vinner bollen högt. Kan bli riktigt farligt. Här kommer Olsson. Gör överstegsvinter. Slår sedan in bollen. Där finns bara Olsson som nickar ut den mot Berntsson som skickar in den. Det blir jätteläge! Men Rekcepi får inte riktigt till nicken samtidigt som det är mycket bra agerat där av Amir Kadura.